Ja, Theodor Lohström här från MX Connection. Vi står här i depån i Vissefjärda. Det ska vara första SM-tävlingen för i år. Vem har vi med oss här då? Alex Eriksson. Vad ska du göra imorgon? Eller vad ska du göra i helgen? Ja, jag tänkte att racea lite faktiskt. Okej. Det är jäkligt kul att vara här. Första deltävlingen och ja, gött att komma igång med racingen här hemma. Ja. Några nerver? Nervös? Nej, det får jag vänta med tills imorgon. Det kommer imorgon, så att det är jag inte orolig över. Nej, det låter bra. Vad är det för hopp du kör i år då? Nytt team också va? Nej men, det är ett nytt team. Jag kör för Kawasaki Team Green Sweden. Jag kände att jag började göra en nytändning och började om från scratch. Och det var ett tufft år och förra året. Och då behöver man en nytändning, så det var hela vägen. Det var ett nytt team med Jocke Karlsson här. Och ny samarbetspartner, Stomberg CM, köper hojarna och Knobby. Så att, nej men det känns riktigt kul och jag till och med så jag bytte gym liksom, att jag har varit på samma gym allt i 10 år. Allt på en gång? Ja, allt på en gång. Ja. Nej, så det har fått upp en jäkla motivation och det är kul att stå här nu igen. Ja. Förra året har jag ett jobb, i år är det enbart roligt. Låter skitbra det. Hur har träningen i vinter gått? Har du varit hemma eller har du varit utomlands? Och... Träningen har gått finemang, jag har inte varit sjuk någonting. Jag var i Italien här i våras. Januari, februari. Sen har jag varit hemma och kört mycket hemma. Jag har hittat ett Magic-ställe där jag kan köra nästan varje dag. Nej, jag har laddat upp hemma och varit utomlands. Sen har jag även varit och kört i England här nu under våren för ett team som heter Twisted Seven då. Okay. Har det gått bra eller hur? Det har gått upp och ner. Det måste vara med i starten där borta alltså. Jag har farten och jag har varit 10 där i någon tid och ena stunden så är jag 25 och ena stunden är jag 10. Så att det starten är oerhört viktigt. Du har tränat mycket starter i år, eller till år? Ja, det har varit mycket starter i veckan i alla fall. Och det är svårt att hålla ner bettan på båda hjulen. Ja. Men har jag funkat bra? Du är nöjd med inställningar och ja, allt sånt? Ja, jag är jättenöjd. Jag gillar det väldigt mycket. Och aluminiumramen passar mig bättre. Och hitta bra setup på fjädringen. Och, nej, jag har ingenting alls att klaga över. Det låter som att du är väl förberedd för det här. Ja, jag känner mig förberedd. Jag har varit lite sjuk här förra veckan. Jag läste det. Men det är bättre nu eller? Ja, nu är det bra. Nu är det inga... om det inte skulle vara någon bra helg med denna så kommer jag inte skylla på det, utan det är inte det. Utan jag har tränat så jävla mycket i vinter så att det spelar ingen roll. Har du något mål med helgen? Något mål med första SM-tävlingen? Ta mig ett mål i 2 hit och jag ska vara med i starterna och jag kommer lägga mycket kraft på starterna. Och sen så vet jag att det kommer gå bra. Och jag siktar ju såklart på pallen. Det är målet är för SM. Yes. Men nu har vi tacka för din satsning. Ja, jag vill tacka Stomberg och Kawasaki här och Knobby som har gett mig kanonkläder och sen Motorspeed som har gett mig en grym bike och även familjen är klart som stöttar den. Nu ska vi lycka till i helgen. Tack så jättemycket.